Det är förlåt så nödvändigt som i vissa andra kulturer där kärringarna fortfarande går omkring med hucklen för att de är kvinnor och inte får visa sina hår. Det tycker jag är fruktansvärt. Nu vet jag inte var du kommer ifrån, men det tycker jag verkligen könsdiskriminerande att inte kvinnor där får vara som männen som får gå ut och fika och dricka, utan de ska sitta i vissa hucklen och gömma sig och får inte gå ut. Det tycker jag är verkligen könsdiskriminerande.